Helena Andersson kommer att röstas fram här med en rösts marginal. Med stor sannolikhet. Den rösten köper man genom att ingå en uppgörelse med riksdagens vilde. Denna uppgörelse så lovar man att fördjupa sina kontakter med det kurdiska kommunistpartiet, PYD. Det är ett parti som står nära terroristorganisationen PKK. Det är ett parti som anklagas åtminstone för att kidnappa politiska motståndare. Jag tycker, herr talman, att när man pratar om vem som ska få inflytande och liknande så ska man också tänka på det när man trycker på den gröna eller den gula knappen. Här. Şu anda seçime başladığını Magdalena Andersson geldi ve basın toplantısı başlıyor. Çok välkomna till den här pressträffen. Jag hoppas att alla haft en skön helg. Riksdagen har ju nu valt mig till statsminister och jag avser att bilda en socialdemokrat. Det ser jag också goda förutsättningar för. Socialdemokraterna har ju med marginal den största partigruppen i riksdagen. Vi har också en lång tradition av att samarbeta med andra. Och vi är redo att göra det som krävs för att ta Sverige framåt. Finns viljan att koncentrera sig på sakfrågorna och söka samförstånd så har Sverige goda möjligheter att ta sig an de problem som vi står inför. Annie Lööf, vad säger du om den här veckan på Haga? Men Centerpartiet i måndags måste vi släppte ju fram Magdalena Andersson i en SMP-regering. De hade gärna fått fortsätta fram på valdagen. Sen valde ju Miljöpartiet några timmar därefter att lämna en regering som de precis hade invald i. Och det är ett ansvar som bara Miljöpartiet kan ta. Men vi ska vara snabba med att säga att vi tog att den här gången kanske vi får en omröstning som överlever längre än 7 timmar. Det vore ändå trots allt bra för Sverige. Är det en svag regering som tillträder? Ja, det är svagast sen Ola Ullsten, om jag har räknat rätt, 1978. Så det får man säga att det är en svag regering. Jag tror det är en påskrund. Jag förväntar mig att Magdalena Andersson blir vald igen. Men det är ju lite uppgiven situation där. Seriöst då, samtidigt vi hamnar i det här läget att vi röstar om samma statsminister igen. Det är en stark budget, men en svag regering. Det står ju av men då det här visar ju att Sverige förtjänar så mycket bättre och behöver ha en minister. Ja-röster, 173 nej-röster, 75 ledamöter har avstått från att rösta. Eftersom mindre än hälften av riksdagens ledamöter har röstat nej, har kammaren känt förslag. Magdalena Andersson.